Hej Jacken. Hej. Så, nu åker vi till Svepan. Är det låst? Låst. Kaffe. Kaffe. Var är Pirre då? Skulle vi hämta honom eller något? Nej. Jag har försökt ringa till honom, han svarar inte. Han skulle ju... Packade och klara. Packade. Packade och klara. Ja. Yeah. Du bara hämta den lata basisten. Ja. Oh. Nu vet vi vad samen tar med sig på resan. Nej. Sin kåta fru och barn. Ja. Så. Simon. Här, kan du få filma lite? Ja, det kan jag inte. Jo. Filmar du nu? Ja. Hej Anton. Hej. Ska vi åka nu? Mm. Är du packad? Ja. Inte mer än vanligt. Men du kan inte göra en... Lite vardagspackad där. En lite mer utläggning om detta. Alla lördes skivor igen då. Ja, de får fan ta på taket eller de får spännband. Så vill ha en lite mer utlägg om det här med hur packad du är. Vilken nivå? Ja. Ja, jag kan ge på skala 3,8. Ja. Inte promille, inte Richterskalan heller. Oj, jag har ljud för något. Nu jävlar kommer cyklister som är i vägen. Calimero. Va? Han kör då! Raus! Synes ytterligare en dag i Tranåstrafiken där ingen kan köra. Det är väl typ en tom slår ändå. Spann! Ja, spann. Förband! Så ska vi se, ska vi ge lite skivor och grejer bara. Pausar man? Röda knappen där. Här? Ja. Jag filmar alltså, nya dokumentärer. Ja. Nu är det... Det är inte Göteborg vi ska till. Jag vill slänga mina kläder på golvet bara för att dina jävla skivor ska stå här. Här börjar det se ut som något. Grusgrop. Titta här. Vad vi äter oss in på. Jag står och visar hela det här. En jävla dump. Vad fan är det här? Filma honom. Mm. Hej, hej! Vad kan det här vara? Det är ju en liten skit där. Det kommer faktiskt lite tungt. No parking. Ja, det är löv och hägg igen. Det är ju fina råda barn. Hade vi någonstans vi kunde åka fram nu? Lagens långa trut där borta. Nej, jag får nog parkera borta. Nej, alltså, ta så långt fram som möjligt. Ja, bredvid polisen där. Ja, farbror blå. Kör på Bajamajan och så där. Nej, det var ju så jävla snyggt. Där har vi en plats som passar, va? Ja. Det är bra att vi har roadcrown här så kan jag hjälpa till att begära. Ja. Ja, precis här stannar vi. Ja, tja! Är det ni som är road crew? Precis framför polisen så att vi inte kommer där. Ja, det blir tajt här, men det får vi. Yeah.
trångt man sjunger. Jag har ju bandet börjat och jag har fått, så kan jag komma lite mer kämpigt. Thank you.
Ditt nummer, din jävel! Och nu drar han på! Så in i helvete! Så skrämmande. Jävlar, här är vi i Tranås som vi ser. Jag har aldrig mer att göra så här. Spela? Jag var uppe så här länge. Trots att man vore jättebåkfull, men du är bara jättetrött. Ska aldrig mer vara trött. Nej, fy fan vad här. Stackars dig. Det är historien. Jag ska ta det fram. Fy fan. Vad kul det här ska bli att bära saker. Ja, det är bästa hjälpa till kanske. Så. Ja, kan Anton få. Ja. Så gott, Pire. Ja, fy fan. Godnatt, jobbar. God morgon. Godnatt, jobbar. Allihop. Vi har en stig. Får komma fram hit. Va? Får komma fram hit, så. Vi syns på tisdag. Det gör vi. Tack för ikväll, Nöken. Ha det bra. Nu ska jag hem och sova. We'll be right back.
child to protect, but thanks is free.